Joakim Nordahl, läkare som arbetar på Cityakuten. Du var en av de första läkarna som ryckte ut till Drottninggatan efter att vanliga människor larmat om att det hänt någonting. Berätta vad det var för syner som mötte dig. Det var ett slags kaos naturligtvis. Vi hade fått uppgift att det var en stor lastbil som hade mejat ner människor längs Drottninggatan. Och det som mötte oss var ju att det var låg då skadade och förmodat döda människor på gatan i princip från Olof Palmes gata och ner mot Kungsgatan. Och då försöker man förstås göra så gott man kan. Vi var ju ett team kan man säga från Cityakuten som gick ner på 7-8 personer. Så bara jag var ändå. Ni är ju tränade för att kunna hantera sådana här situationer. Jag gissar att det går lite på reflex nästan. Var det så det kändes? Ja, man jobbar ju med samma typ av fall när man jobbar på en akutmottagning, fast i mindre omfattning förstås. Och när man hamnar i en sån här situation så vet man ju egentligen aldrig vad som väntar. Utan det första man gör är ju att försöka skaffa en överblick. Går det att koppla bort det känslomässiga när man ser människor som är dött och skadat svårt? Det gör man nog automatiskt om man har jobbat ett tag. Men sen får väl de flesta någon slags reaktion i efterhand, skulle jag tro. Mm. Vad var det för typ av skador du bevittnade? Dels var det ju människor som jag uppfattade direkt påkörda av lastbilen som var döda redan. Och där hade man redan via räddningstjänsten påbörjat hjärt-lungräddning och så. Sen var det andra människor då som med skallskador eller skador i extremiteterna, frakturer på armar och ben och så vidare. Det är många som har berömt er insats, vanliga läkare som ryckte ut men också räddningstjänsten. Hur tyckte du som var på plats att det fungerade? Hur såg det ut? Jag tyckte att det fungerade väldigt bra. Vi har ju inte på något sätt arbetat tillsammans tidigare, men jag tyckte att det flöt på bra. Det var ju dels räddningstjänsten, dels polisen, dels vi som kom från Cityakuten, men också vårdpersonal från andra håll, dels civila som inte var i tjänst och sen från andra mottagningar som kom. Och sen ska man inte glömma alla de civila människor som ställde upp, som uppenbarligen inte hade någon koppling till offren alltså. Beskriva de människorna, gjorde de också första hjälpen och vad var det för typ av bidrag, vad bidrog de med? Det är alltid viktigt att ha människor på plats som kan bistå egentligen bara med sin närvaro, och även om man inte har fysiska skador så är det många som är chockade på olika sätt och därför behöver någon som bistår den helt enkelt. Och det var, jag upplevde att det fanns en stark liksom beslutsamhet bland alla som passerade där att hjälpa till. Och det känns väldigt bra. De evakuerade ju det här området väldigt snabbt, polisen. Var det någon gång du kände dig rädd när du arbetade? Man tänker inte på det sättet. Det är ju polisens uppgift att säkra ett område och vi jobbade ju där vi fick jobba så att säga. Mm. Hur har du känt nu i efterhand? Jag menar, när det hände så gissar jag att man går in i ett annat tillstånd, men nu när du fått tänka på det lite, vad du var med om? Jag tror att det tar lång tid att riktigt smälta det. Men självklart så är det fullständigt ofattbart. När man urskillningslöst mejar ner barn och så vidare. Det, personligen tror jag aldrig att jag kommer att förstå det. Stort tack Joakim Nordahl. Och tack.